1995 så kom ju Nile City och blev oerhört omfamnat. För att det var väldigt unikt, för det betraktades som nyskapande, helt nytt men ändå brett. Bredd med cred, för att citera ett gammalt ZTV-uttryck. Och vi ska se på, vad jag förstår, ett av dina favoritsegment från serien. Ja, när jag blev tillfrågad. Ja, men det är inte så att du har ringt. Jag har inte ringt och sagt. Ni måste visa. Ni sa till mig. När du blev tillfrågad om att vara med i Minnenas Television, ja, så sa du det här. Jaha, där kom signalen. Mm. Nu är det uppställning här. Det här är Malten Persson, va, som går ut först här, va. Så där, ja. Bra start, alltså. Han kommer iväg ordentligt. Ja, visst. De här killarna går ju ut och är 100%, va. Och sen så ökar de, va. Okej. Okay. Ja. Hur gör man det? Ökar från 100%? Hur... Jaha, där kom nästa signal. Det är hans konkurrent här. Fan, det är Belgien, va. Mm. Ja, på sin fyrtalskava. Mm. Där är han i vägen. Ja, nu är det... Oj, oj, oj. Ja, hej, vad det går, alltså. Han verkar knappa in lite där. Nej, han försöker knappa in lite på malten här, mm, va. Jaha, nu har det börjat snöa här i natt också. Ja, det är novemberväder. Nej, det är november, ja, helt enkelt, va. Vad tror du, kan det här gynna malten med isen? Ja, det kan gynna malten, för här kommer han, alltså. Vilken sula 100 meter kvar, och här är han i mål, alltså. Och vilken tid, mm, vet du. Varför funkar det här då? Ja, men alltså min popkulturella teori kring det här är ju att det var så många lager i det. Att det finns en klassisk pastisch på ett sport-tv-program. Sen finns det en rolig gubbe som Robert gör. Det han gör här, den här gubben, det är Ove som var rekvisitör på Nile City. Han pratar så här hela tiden. Alltså snodde han alltid sägningar så här. Ska vi ljussätta om det? Nej, vi får ju ljussätta om det. Så han sa alltid nej, och så snodde han det. Och där, ja, skrattade vi åt som fan. Ja. Så det blev den här gubben. Och sen så, ovanpå det då, så är det då Souls-affischerna i bakgrunden och sånt där. Som är liksom ni då som satt och skrev nöjesidor här på tidningarna. Bara, de är med i tv. Så har vi valt så här. Så det finns olika lager på det som jag tror gör att det höll. Men jag vill också säga så här, att om inte Robert hade varit så rolig så hade det inte brytt er om det här. Nej. Han gjorde det så himla kul. Och han var ju den som inte visste vad Souls var. Nej. Men han fattade att vi fattade. Så han kunde vila tryggt, ja, i insikten. Vi fick förklara och då var han okej. Okay, men sen gjorde han ju gubben så roligt.